Och det är någonting som du skickar med digitaliseringskommissionen? Ja, definitivt. Säger vi idag. Tack så jättemycket, Jan. Tack så. Och vi släpper därmed fram Frida Boysen som ska fortsätta med goda råd. Vi som har väntat nu så länge på att få höra hur man verkligen då ska göra i sociala medier ska få en social medieexpert, och inte bara social media utan medieexpert, massmedieexpert. Välkommen Frida. Tack så mycket, det var snälla ord. Fem knep och en varning. Mm. Vilket ska du börja med? Börja med knepen. Börja med knepen. Absolut. Ja, då får du göra det. Varsågod. Tack. Vad spännande har varit att lyssna idag tycker jag på alla grymma människor. Jättekul tycker jag, har lärt mig massor. Och nu fortsätter vi. Ja, hur gör vi succé i sociala medier? Om jag inte missminner mig så var själva ledorden för dagens seminarie var rättvisa, demokrati och jämlikhet. Och då tänkte jag, när jag satt och funderade på vad är det nu för knep jag ska bjuda på, så tänkte jag att jag kanske ändå ska dra den här grejen som vi har gjort på GT där jag ju jobbar, som jag faktiskt tycker blev himla bra. Och det var ju en kampanj som vi kallar för Vote GBG. För det handlar ju precis om det här. Vi är faktiskt nominerade för INMA Awards nu. Så den 13 maj, det är snart, så jag åker på lördag till San Francisco för att prata om vår satsning och vår sociala mediestrategi kring just den här. Och vi tävlar mot bland annat India Times som är världens största dagstidning och New York Times. Så det är ju jättespännande. Vad var det egentligen vi gjorde här? Ja, själva grejen, och nu kör jag på engelska också då för alla våra engelska gäster här, eller hur? Nej, men alltså, vad som hände var väldigt, väldigt kort med vårt GBG, för er som inte känner till det, det var ju att vi hade då i Göteborg en politisk majoritet som ville ha trängselskatt, kan man säga. Men problemet var att man hade lovat väljarna att de skulle få folkomrösta först. Sen blev det lite bråttom. Regeringen kom med ett anbud. Om ni tackar ja nu så kan ni få massa millar. Men då får ni bestämma er nu. Då har vi en tid med en folkomröstning. Och då sa sossarna att okej då struntar vi i folkomröstning och så kör vi. Och det är klart, då blev ju väldigt många göteborgare väldigt, väldigt arga. För då liksom bröts ju det här löftet. Och vi skrev en artikel till er om det här då innan trängselskatten infördes ungefär ett halvår innan och sa att nu kommer det att bli så här, bara så att ni vet allihop, ni kommer ihåg hur det var. Och fick en enorm respons från läsarna. Det var liksom helt tokigt galet. Och vad alla egentligen sa var, men finns det ingenting man kan göra? Det här är ju liksom helt bizarrt, tyckte då väldigt, väldigt många i alla fall. Och vi har ju många medarbetare som jobbar på GT över 30 år som aldrig hade varit med om maken. Så då tänkte vi, ja, finns det någonting man kan göra? Ja, det finns någonting som heter det förstärkta folkinitiativet. Vilket då innebär att om över 10% av de folkbokförda i en kommun skriver under med namn, alla siffror, personnumret och så vidare, då kan man få till en folkomröstning. Så då startade vi då en hashtag som vi kallar för VoteGBG. Och där började vi då sprida det här budskapet. Vi gjorde det förstås i alla kanaler, vi har ju också en papperstidning, vi har ju en webb och så vidare. Men vi jobbade väldigt, väldigt aktivt med sociala medier och fick en väldigt stor spridning för den här frågan väldigt, väldigt snabbt. Ja, vi vill ju rösta, det var ju liksom det som var hela grejen. Det var just det här med demokrati, jämlikhet, rättvisa. Det var ju det, de värdena som låg i grunden för egentligen hela den här satsningen. Och vi dunkade på och vi fick en enorm spridning för all vår journalistik som vi gjorde. Det blev över 90 000 som skrev på det här folkinitiativet. Vi hade ju väldigt stor respons från väldigt många politiker. Leif Pagrotsky var faktiskt en av de första att kommentera. Och han skrev hashtag fail. Ni kommer ju aldrig lyckas med det här GT-typ. Liksom. Men det gick ju ganska bra ändå. Ja, så här såg det ut. Man, liksom, apropå vad det kan ge för konsekvenser och hur starkt det är. Vad sociala medier är så enormt starkt. Vilken spridning man får. När man ser de här breven som bara rullar in och vi bara badar i brev varje dag på redaktionen där folk har faktiskt skrivit under med hela sina namn och allt det där. Vi gjorde om chefredaktörsrummet till en postcentral där vår jätteduktiga receptionist som liksom, ja, hennes nya arbetssysselsättning, det fick ju vara också postmästarinna på GT och sortera alla de här lapparna rätt i olika lådor. Ja, det var den igen då. Ja, precis. Och sen lämnade vi över rösterna och så vidare och ja, sen blev det ju då så att det blev en väldigt stor drama i kommunfullmäktige i Göteborg. Och till slut så blev det så att man beslutade att det faktiskt ska bli en folkomröstning då, som äger rum den 14 september i samband med allmänna valet.
Ja, debatten var som sagt enorm. Den är fortfarande väldigt, väldigt levande. Och den här sidan på Facebook, vi skapar ju förstås också en Facebook-sida och Twitterkonto och allt möjligt. Jag får säga att Facebook-sidan, den är ju faktiskt mycket större än hela GTs Facebook-sida. Och vi har också startat andra kampanjer på sociala medier med GT. Vi har bland annat startat en som heter Stoppa skotten, som handlar om att stoppa skotten helt enkelt i Göteborg. Vi har haft en enorm, tyvärr väldigt tråkig utveckling i Göteborg senaste året med över 60-talet skjutningar, flera dödsskjutningar. Där vi då har samlat goda incitament till hur man kan göra för att försöka stoppa utvecklingen med rekryteringar av unga människor in i kriminella gäng i Göteborg. Och den har också exploderat. Och man märker ju att just när man kan samlas runt frågor, då händer det här magiska. Det är det som jag tycker är så otroligt fantastiskt med sociala medier. Att man samlas tillsammans och säger, men ska vi försöka lösa det här? Det här är ju en viktig fråga. Vi har också startat den som vi kallar för Vote GBG. Eller inte den, Vote GBG. Jag menar Lex GT, som handlar om en granskning av vården i Göteborg och Västsverige. Som också har varit fantastisk just med att kunna engagera människor att berätta om hur de har blivit felbehandlade och vad man skulle behöva rätta till för att få en bättre fungerande vård i Västra Götaland. Så att starta såna här saker, det är så otroligt lätt. Det är som sagt bara en knapptryckning bort egentligen. Och jag är säker på att alla som sitter här inne har åtminstone en fantastiskt bra idé per person kring en fråga som du verkligen brinner för. Vad väntar du på? Det är ju bara att starta. Starta din fråga, förändra världen. Det vi kan göra med sociala medier, och det tycker jag är väldigt häftigt. Som sagt, det är ju väldigt mycket sociala medier idag som allt agendasättande startar, skulle jag vilja säga. Jag som jobbar som journalist hittar ju hela tiden mina nyheter. Jag fick en fråga av en annan journalist här utanför i pausen. Vad är vitsen med sociala medier för dig eller något sånt där? Och jag sa, ja, allt. Det är ju där jag hittar nyhetsartiklar varenda dag. Jag hittar människor som är drabbade av orättvisor helt enkelt. Någonting, missförhållanden som vi vill berätta om som tidning. Jag lär mig massor av nya saker. Det är människor som länkar till massa spännande artiklar. Och man kan ju också få igång en debatt med spännande människor. Finns inte något enklare sätt egentligen att nå en annan människa, som vi såg Carl Bildt här också twittrade och ville få tag på andra viktiga personer. Det är det enklaste sättet egentligen att få tag på en maktmänniska idag. Det är att få tag på sociala medier. Jag lovade ju att jag skulle bjuda på några goda tips. Egentligen tänkte jag att egentligen handlar det om att göra som Zlatan. Och det handlar om att göra som den här tjejen. Tänker jag inte bara ha en kille nu när vi har pratat rättviseförmedlingen här idag. Så var jag tvungen att lägga in en annan stor sportfavorit för mig. Pia Sundhage, som jag tycker är en fantastisk ledare. Zlatan har ju en enorm vinnarskalle. Pia Sundhage är den mest positiva människa jag har träffat. Så här. 5 tips. 1. Var snabbast på bollen. I sociala medier så handlar det om att fånga frågor väldigt fort, skulle jag säga, för att få ett genomslag. Men ni vet hur det är. Sociala medier fungerar precis som en vanlig konversation. Det är inte svårare än så. Om ni kommer till jobbet på måndag och så frågar någon typ, ja, men vad gjorde du i helgen? Och så här, men då måste du vara först med att säga vad det nu är, om det ska bli riktigt snackis kring din grej. Liksom. Om du är en tredje person som kommer och säger samma sak, det är ju inte roligt. Man vill ju vara först. Det är klassisk nyhetsvärdering. Precis så är det sociala medier också. Den som först slår fast vad det nu är. Det kan vara allt ifrån slipsvalet i politikerdebatten. Det kan vara vad som helst. Det gäller att vara först. Enkelt. Stick ut. Det är också en typisk Zlatan-grej. Han är ju inte alltid den mest korrekta personen, vilket jag tycker är väldigt befriande och härligt med honom. Och det är ju också ett väldigt avgörande key factor för att verkligen slå igenom på sociala medier. Jag tror också att man märker att det är verkligen berättande som berör som funkar i sociala medier. Vi vet ju att det är mycket vanligare att kvinnor delar saker än män. Varför vet jag inte. Men jag märker att det är så. Det kanske inte är så konstigt. För ofta är det ju så på kulturella sammanhang, vad den är, så är det ju ofta så att kvinnor är en större del av publiken. Jag skulle behöva någon som räknar här. Men det finns ju diverse studier på det, att i
i teatersammanhang så är det ju ofta en övervikt av manliga chefer och dirigenter och så vidare och så. Medan det är en övervägande del kvinnor i publiken. Bär kultur. Vad det beror på vet jag inte, men kvinnor delar mer. Och jag vet inte om det är därför det är så, men det här med berättande som berör, alltså en äkta berättelse rätt från hjärtat, någonting du verkligen tycker, det verkar vara det som går igenom, i alla fall min erfarenhet av sociala medier. Så skriv från ditt eget hjärta till ett annat hjärta. Det verkar vara det som funkar bäst, min erfarenhet. Här är ett litet exempel på vilka texter som fungerar bra för oss på GT, som var liksom en stor spridning i sociala medier. Jag har tagit några exempel här. Det ni ser längst ner, det är en av våra konkurrenter som vi brukar jämföra oss med. Det här är då mobiltrafik. Det är gp.se, det här är officiella siffror på KIA-index. Den översta där, det är GTs mobiltrafik. Och här ser ni alltså skillnaden på en vanlig vecka och veckor när vi har liksom fått till en total viral superhit. Den första här, det var en krönika som jag skrev i förra sommaren när min dotter kom hem, 8 år gammal, och säger: snälla mamma, kan inte jag få en BH? Och då är hon 8 år gammal, liten tjej, en liten flicka, totalt platt. Jag bara: men det är klart du kan få en BH sen, men inte nu gumman, du får den liksom, det finns inga bröst att hålla liksom. Ja. Och då säger: men alla tjejer har det i trean. Jag lovar, det är sant på riktigt. Jag bara: nej, men det tror jag inte gumman. Jo, men ring mammorna och kolla, alla har det. Ska jag vara den enda som inte har? Ring och kolla det. Inte till alla mammor, men till några mammor. Och de bekräftar min: ja, jo, det stämmer. Ja, hon har nu några i sin byrå. Jag bara: men varför det? Ja, men du vet du vad, det var någon tjej som började och skulle alla ha. Jaha, oj. Och så skrev jag den krönikan. Och det där var någonting som man märkte att det var typiskt sån där berättelbara som fick en otrolig spridning. Andra exemplet, det mest kränkande jag hört, var en kille som heter Vincent, 9 år, sitter i rullstol. Var med sin mamma i Göteborg och skulle handla till sin stora syster som också var med såklart. Och hon skulle köpa ett linne i samband med studenten. De rullar in i den här affären med Vincent och så säger expediten i affären: vi tar inte emot såna här. Och mamman bara: va? Vad menar du? Nej, men vi tar inte emot såna här så att ni kan gå ut med honom. Jaha, men vadå? Han har ju alltid varit med oss när vi handlat. Vad pratar de om? Nej, men han får inte plats här inne. Va? Men klart han får det, ser du. Liksom, det är inga problem. Ja, men nu får ni ut med honom. Liksom. Ut. Han får stå där ute, men han kan inte stå där ute själv. Ja, men då får han gå. Men han kan inte gå. Han är liksom CP-skadad, han kan inte gå. Ja, själv är jag så arg så att jag typ börjar gråta när jag hör den här historien. Första gången. Man tror ju att det har blivit något missförstånd. Vi ringer till butiken, träffar den här. Inget missförstånd. Han står på sig, tycker fortfarande att nej, han har ingenting att göra i den här butiken. Han är ju dessutom kille, så han ska inte handla något i vår butik som bara kläder för tjejer. Och jag tänker på alla gånger jag har gått förbi den här butiken när man har sett massor av killar som har varit där inne med sina förmodade flickvänner och det sett ut som oftast har shoppat kläder. Hur som, helt sjuk berättelse. Vi träffar den här mamman. Hon berättar för oss att jag är glad att Vincent inte förstår vad den här människan sa. Oerhört kränkande förstås. Och där reagerade ju väldigt många människor över, vilket man ju är glad över. Liksom, att såna här berättelser kan spridas och just åskådliggöra vad hård vår värld kan vara ibland. Vår krönikör Jimmy Fredriksson, fantastiskt duktig, skrev en krönika om den här gruppvåldtäkten i Tensta. Där det ju var ett antal män som hade våldtagit en flicka, blivit dömda för det i tingsrätten. Sen kom det till hovrätten och då på grund av att hon inte egentligen kunde redogöra för exakt vem som hade varit först och hur och allting, så blev det betydligt mildare dom. Jimmy Fredriksson skrev då att jag skäms för att vara svensk. Sverige är ett rättslöst land när det gäller sexuallagstiftning för kvinnor och rättssäkerhet för kvinnor i sexualbrottssammanhang. Också någonting som många reagerade på. Och sen igen, som det ofta är med såna här historier, så märker man att man får en väldigt long tail effekt. Att rätt vad det är så är det plötsligt någon som börjar dela en story igen. En gammal story. Och då var den här varför det finns inga bröst att hålla som fick en comeback där. Och sådana saker ser vi bara allt mer. Det kan vara historier från 5 år tillbaka i tiden som plötsligt får liv. Och då försöker vi vara väldigt noga med att skriva att obs till läsaren. Den här historien skrevs år 2005. Det är alltså inte så att den här skolan fortfarande har den här policyn eller så vidare. Så att det inte uppstår missförstånd.
Jag tycker bara lite intressant att se och dela med mig om erfarenheten om vad det är som folk går igång och delar så mycket. Tillbaka till Zlatan då. Och tips nummer 3. Nu skulle jag säga, var en lagspelare. Det här, jag vet inte om ni kommer ihåg den här matchen, det var i Bragden i Berlin-matchen. VM-kvalet. Jag var där själv faktiskt och tittade på den här fantastiska matchen. Och då kommer Sana in här och liksom har värsta läget. Det kunde bli ett 5-4 till och med, vi låg under liksom med 0-4. Och så missar han liksom helt sjukt. Och då tänker jag, Zlatan, ni vet, som alltid varit den här liksom lite gruffiga typen. Går fram jättegulligt liksom och klappar om honom. Jag tänker, gud vad bra gjort Zlatan liksom. Och jag tycker att det är så man ska göra på sociala medier. Försöka följa tillbaka om någon följer dig. Gilla, var lite kärleksfull. Retweeta sånt som du tycker är klokt, smart. Något som har gett dig något. Men dela med dig av det. Det är då det blir riktigt, riktigt bra. Tänk på vem du retweetar. Man är ju faktiskt en sorts publicist. Alla blir ju publicister idag. Med Twitter och Facebook. Tänk på om är det så att du förtalar någon när du retweetar. Du kanske tyckte det var kul, men är det sant? Vad vet du? Har du kollat och så vidare? Sådana saker är ju allt något vi behöver påminna oss om allihop. Oavsett om man har pluggat källkritik eller inte. Och genustestare skulle jag vilja säga. Apropå vem du retweetar. Den här TweeQ kan jag tipsa alla om. Ifall det är någon som inte har gjort den här inne. Jag brukar gå in och testa mig själv ibland. Det här var dagens resultat innan dagen hade kommit så långt. Så kan man gå in och testa sig där och se vilka man retweetar. För det är ju så att det, nu är det lite fler män än kvinnor som finns just på Twitter. Så det är ju inte så konstigt. Vi behöver inte bli superdeppiga om det så att ni följer lite fler eller retweetar fler män än kvinnor. För det kan ju bero på att du helt enkelt följer fler män än kvinnor. Men tänk på om de åsikter du sprider är till 80% manliga åsikter. Hur rättviseförmedlingssäkrad är du då? Liksom? Så att fundera på det. Jag tycker det är en ganska bra tankeställare. 4. Gör det oväntade. Som sagt, sociala medier på riktigt förändrar världen varje dag i stort och i smått. Tänk stort. Vad är du förbannad på? Vad är fel med världen? När blev du riktigt, riktigt, riktigt jävla arg sist? Fånga den känslan och fundera på varför du blev så arg. Och så starta. Bara gör någonting. Starta en Facebook-sida. Varför inte? Det värsta som kan hända är väl att ingen bryr sig, eller hur? Då skadar det ingen, kostar det ingenting. Starta en hashtag. Var uthållig. Rätt vad det är så händer det. Om första hashtaggen inte funkar, men då lär du dig något, eller hur? Starta en ny. Övning hjälper. Vana till interaktion. Har du, jag vet inte var ni alla jobbar någonstans. Några av er kanske pluggar, några kanske jobbar på något företag. Ja, men mana till interaktion i alla de kanaler du har. Om du är en skön tjomme som liksom jobbar på en arbetsplats. Prata med dina kompisar då om din nya satsning. Är det så att du jobbar på en reklambyrå? Men prata i din andra kommunikation hur den är. Om det är någon webbsida eller några tryckta saker ni har. Prata om att ni finns på sociala medier. Det är det också med Tänk alla kanaler. Jag tycker det var lite spännande idag att det är så pass många ändå maktmänniskor som har stått på den här scenen som inte finns på Twitter. Det har jag reagerat lite. Jag har väntat på att vi skulle få några frågor om det, men vi kanske kan få det nu. Varför? I don't know. Vad säger du? Ja, vi tar det sen. Ja, men det är spännande att tänka på. Gör PR. Det är ju faktiskt värsta läget. Inte nog med att vi alla blir publicister. Plötsligt så blir vi ju alla reklambyråer också, eller hur? Och jag tycker verkligen att alla ska ta den chansen. Till och med faktiskt Zlatan gör det. Kolla på dem. 1,1 miljoner följare. Det är fantastiskt. Och här det är ju han och hans stav som har gjort det här. Men här står det ju liksom aujourd'hui och liksom vad han har gjort idag. För nu spelar han ju för PSG, franskt lag. Men han pratar också på engelska, att han launchar sitt Zlatan-appen här. Och det är ju fantastiskt. Ja, men gör det du med. Ta chansen. Det är ju... Och där skulle jag också vilja tänka på att vara positiv i din ton. För det är ju det här alla dina potentiella arbetsgivare eller kunder också tittar på. Hur du är som människa egentligen. Så det är ju fantastiskt. Det skulle jag verkligen rekommendera. Och så en varning. Alla gör vi fel. Jag, självklart, massor.
Jag tänker så här, det heter ju sociala medier, eller hur? Egentligen så är ju det värsta som kan hända radiotystnaden, när det blir totalt tyst. Ni vet hur pinsamt det kan bli. Jobbig stämning, ett vanligt samtal, om det bara blir så där tyst och liksom man bara halklar sig och liksom man inte kommer någon vart. Det är ju inte bra. Jag var själv utsatt för en massa kritik för, det var inte så många veckor sedan, det var en krönika jag hade skrivit och som fick också en sån här enorm viral spridning. Och så var det en annan journalist som sa, men det här, så är det ju inte egentligen, varför har du inte berättat hela bilden? Och så tänkte jag, åh gud, det blir så himla krångligt att förklara. Och så tänkte jag, men jag tar inte den på Twitter, det är ju bara 140 tecken, så lätt att det missförstås. Det är bättre att jag förklarar det i en artikel istället. Så tänkte jag, man behöver inte svara på allting. Och det behöver man inte. Men risken när man inte svarar alls, det är ju att det bara blir ännu mer. Så att jag känner att jag lärde mig någonting på det, att nästa gång så tänker jag i alla fall, oavsett om det är missförstås eller hur nu det blir, svara även på mina ynka små 140 tecken och hellre göra det då 10 gånger, hellre än att någon tror att man inte vill ta diskussionen. För det tycker jag egentligen är, det är nog det värsta. Det är alltid bättre att ta diskussionen, tror jag. Det var väl egentligen det jag hade tänkt, så tänkte jag, så slutar vi inte sent utan har tid för några frågor ifall ni har några. Ja, men tack, ni är för gulliga. Tack så jättemycket. Det känns som att man har blivit översköljd av en storm här på något sätt. Ja, en positiv sådan. Ja, jättespännande. Och alla är vakna in i det sista. Ja, jag tycker det är imponerande. Det är härligt. Det väcker ju jättemycket frågor. Alltså du är ju väldigt positiv till sociala medier och medier överlag, förstår jag då. Mm. Om man tänker så här då, i det här politiska sammanhanget och pratar om demokrati och folkrörelse och du berättar om de här initiativen då, som har verkligen genererat det här engagemanget hos folk. Behövs, om folk tar, du och jag och alla som sitter här med varsin idé, om vi liksom driver saker, behövs politiker, behövs journalister när vi har de här sociala medierna? Eller kan vi skriva, är vi publicister, säger du? Behövs liksom utbildade journalister eller behövs politiker som driver politik alltså jag på traditionellt sätt? Den bästa idén vinner och självklart är det så att medielandskapet håller på att ritas om idag. Så är det. Och det finns ju bloggar idag som är långt mycket större än flera dagstidningar. Och det är de ju för att de är bra. Det är för att de har riktigt, riktigt bra idéer. Så det finns ingenting som säger att traditionell media alltid kommer att finnas per se bara för att de alltid har funnits. Det beror ju på hur bra man är på sociala medier och hur bra idéer man har och hur bra texter man skriver. Alla kan vinna, bästa idén vinner, bästa granskaren vinner. Och det behöver inte nödvändigtvis vara en traditionell dagstidning. Det kan lika gärna vara någon enskild person här exempelvis. För du har ju varit med så pass länge i branschen så att du har ju jobbat med media innan sociala medier. Ja, just det. Det är konstigt. Det är konstigt, ja. Hur ser du att man inom tidningsbranschen har förändrat sitt arbete, eller har man det tillräckligt mycket för att hinna med? För att det här med att vara först på bollen och sådär, det kan man ju knappast vara som journalist eller som tidning ens en gång på en nyhet, utan det är ju jag som är där, va? Ja, så inte det. Alltså jag tycker att för mig är sociala medier ett oerhört viktigt arbetsredskap och jag är förvånad över att det fortfarande finns ganska många journalister som inte ens finns på sociala medier, för då missar man ju så enormt mycket nyheter varenda sekund egentligen. Och fortfarande så har ju vi som ett stort mediehus som idag har 1,9 miljoner i räckvidd förstås en stor uppgift att fånga upp och sålla i det här. Det är ju vi som är en av de här DJ-sarna som hittar i det här massiva superlandskapet. Det är ju en jättedjungel där ute. Hur ska man hitta de riktigt bra grejerna? Ja, då är ju vi också experter på det. Vi har idag en sociala medieredaktion av 5 personer förutom att många av oss förstås också är där hela tiden och tittar och skannar, och det blir en allt viktigare uppgift för oss. Jag tänker, när du hör det här om big data och den här skräckvisionen att alla ser vad du gör och tänker i stort sett, i relation till det du säger, liksom interagera mer och mer likes och mer tweets och är det någonting som du berörs av eller tänker på eller tar ställning till? Eller? Ja, det är klart, det är någonting man får ta ställning till, absolut, jättespännande att höra. Ja, inte minst ur säkerhetsaspekter. Vi är många journalister som blir utsatta för hot. Jag har själv varit med i rättegång i år där en människa blev fälld för brott mot medborgerlig frihet efter att ha utsatt oss för hot. Och det är klart, då är frågan, ska man lägga upp bilder på sina barn
Ska man lägga upp bilder där man bor? Ja, någonstans tänker jag att det är svårt att skydda sig ändå. Mm. Vill någon göra en illa så gör de väl det. Men sen, det är klart att man får väl vara kanske lite försiktig just när det gäller säkerhetsaspekter. Men annars så ser jag så enormt mycket fördelar med sociala medier så att jag tycker att det liksom överbryggar alla de små kanske man ska säga, men de risker som finns. Mm. Men just det här, inte minst demokratiaspekten, att man så tajt kan komma i kontakt, att någon här kan twittra en fråga till Carl Bildt och han svarar, att man kan få den dialogen med sina politiker och mig. Om ni har någon kritik mot min tidning eller vad jag har skrivit, men hör av er till mig, så ska jag bli ännu bättre på att svara snabbt. Mm. En sista fråga bara, för att du uppmuntrar oss andra att gör mycket och gör nu och gör imorgon, och gör du fel idag så gör du om och rätt. Mm. Är det något misstag som du själv har gjort som du vill dela med oss? Något som något inte mer. Blev så bra och som du tänkte att du lärde dig någonting ja, om? Gud, vad skulle jag göra? Ja, nej, men man gör väl misstag lite då och då hela tiden. Vad kan det vara? När det gäller sociala medier så är inte alla andra misstag. Jag fattar inte alla andra misstag. Det var den här gången jag gifte mig nästan. Nu kommer jag inte på något mer faktiskt, men det är väl de här gångerna som jag sa, som sagt var tystnaden, att inte svara tycker jag nästan är det värsta. Mm. Det är nog det som jag, om det är någonting jag ångrar så är det de gånger jag inte har tagit debatten. Mm. Och då, så jag tycker man ska vara försiktig med de tips som man kan få. Som säger just ta inte debatten i alla lägen, och det gör jag fortfarande inte. Jag ska inte säga att jag svarar alla, för det finns ju alla möjliga människor där ute, och det finns människor som kallar den konstiga saker, och jag kan tycka att Twitter har generellt sett en lite mer hård ton och ett hårt klimat än vad Facebook och Instagram har, där det är mycket mer, upplever jag i alla fall, mycket mer kärleksfullt och peppande. Mm, mm. Det vore kul tycker jag om Twitter kunde bli lite mer i Thomsonsk anda, att lite mer positivt, och man kan hur gör vi det då? Hur gör vi det? Ja, det är bara att göra det själv. Do it yourself. Ja. Börja du med. Dela med dig, retweeta sånt du tycker är klokt. Favorita, peppa andra. Och FFFC, tipsa på fredagar, Follow Friday i Sverige. De vänner du har eller andra kloka personer bara som du tänker, men den här människan gillar jag. Jag vill dela med mig av den. Kärleksbomba. Kärleksbomba, absolut. Ja. Tycker näthatet är överdrivet. Det finns otroligt mycket nätkärlek, framförallt i sociala medier. Fint avslut tycker jag på den här dagen faktiskt, som det blev. Tack så jättemycket för tack dina själv. Tips tack, och tack. Goda råd. Tack. Tack. Och då vill jag bara avsluta den här dagen och tacka er alla som har stått här och är fortfarande kvar. Rektor sitter där och är vaken fortfarande också, och det är jättebra. Och tack för att ni kom, och alla ni som har varit med oss och lyssnat och följt den här dagen och även interagerat med oss. Vi har lärt oss jättemycket tror jag allihop, och går härifrån inspirerade och med vissa förbehåll och lärdomar som vi kan ta med oss i våra verksamheter. Nästa år så följer vi upp en del av de här frågorna. Det finns redan tankar, åtminstone hos mig just nu, vad man kan gräva vidare i. Så det blir spännande. Välkomna åter då. Tack så mycket.